Det här är ett av Turkiets lyxigaste hotell och det här är ett av de billigaste man kan hitta. Men frågan är, hur stor är egentligen skillnaden? Och behöver man lyx för att få en riktigt bra semester? YouTube, Instagram, tryck tumme upp och like. Vi är just nu i turistorten Alanya och här ligger ett av de billigaste hotellen man kan hitta. Hotellet ligger mitt i stan, allt inom promenadavstånd. Men hur är det egentligen med själva rummen och hotellupplevelsen? Nu startar det stora hotelltestet på riktigt. Det första hotellet är det absolut billigaste som vi kunde hitta. Här kan en familj som vi bo för 20 000 kronor per en vecka med all inclusive och flyg från Sverige. Hotellet är ju ett cityhotell, men för den som vill ha strand så ligger den cirka 400 meter bort. Men annars har hotellet både pool, bar, restaurang och underhållning. Det här är som vi brukar säga, value for money. Det första vi börjar med att kolla in är ju rummet. Och det här rummet är enkelt, det är inga konstigheter, men vi är ju inte här för att vara inne. Det är ju ändå ute här i solen som man vill vara. Vi har fått ett rum med utsikt över omgivningarna. Men hade man bott på sidan här, då har man ju fått både poolutsikt och havsutsikt. Det kan man kanske önska när man bokar rummet om man föredrar det. Kom ska vi se, man ser ju både hav och pool. Och ja, jag borde ha. Ser du? Jag borde ha havet och här nere poolen. Pappa, man är safe om man landar här om denna går sönder. Det är 10 000 träd. De kommer bara fånga en. Nej. Är du på dass? Ut. Ska du ut? Där. Vad vinglig han är. Ska vi sticka ner och kolla in poolen? Ja, bada och äta glass. Bra hotell pappa. Här hittar man mamma mycket snabbare. Poolen är ju lite mindre än vad vi brukar ha när vi är på semester. Men det är lite grann som Sigge säger, att här hittar man ju också mamma mycket snabbare. Här ser man ju allt från solstolen. Det är bra Sigge, simma på! Här har pappa fullständig koll. Det är bra med en sån här liten barnpool. Ja, det är perfekt. Kanske dumt att sola i t-shirt. Rummet är testat, poolen är klar. Dags för lunch. Ja, lunch ja. Jag skulle ju ljuga om jag sa att det här är överdådigt, för det är det inte. Men maten är enkel och jag tycker faktiskt att den fungerar. Man ska ju komma ihåg att standarden i Turkiet är betydligt högre än i många andra länder. Så 2 stjärnor här är ju 3 stjärnor i Grekland. Värt att tänka på. Jag tog samma som igår. Nu ska du få äta mat, gubben. Oj, oj, oj. Vad tung han har blivit. Köttbullar? Eller vad är det för något? Nej. Nej, Turmaj, maten är inte blä. Man kan ha olika smak bara, eller hur? Om man inte vill ligga och lata sig vid poolen hela dagarna så kan man bege sig ner till någon av de här 2 stränderna som hotellet har tillgång till. Just nu är vi på den östra stranden och den ligger 400 meter från vårt hotell. Den här stranden är lite mer stenig, inte så långgrund. Vill man istället ha en jättefin sandstrand så rekommenderar jag att man tar sig till Kleopatra-stranden. Den ligger tyvärr en liten bit härifrån, men det fina här förstår ni är ju att hotellet erbjuder gratis shuttlebussar. Så det är bara att hoppa på en sån och bege sig ner till stranden. Men hörni, glöm inte solhatten för att här steker det på. Kommer en sån här piratbåt, ser ni? Kolla pappa, jag hittade ett dinohuvud. Let's kiss the stars and let dreams rise. Är det en tuk-tuk? En tuk-tuk. Okej, Det här är ju inte ett hotell som har allting på området. Så vi tänkte avsluta den här dagen och den här veckan med lite shopping. Take the skies, the roads upbeat, feel the rhythm under your feet. Wanderlust, round the world's our play, your adventure starts today. Skål! Skål. Grillat majs. Majskorn. In Swedish korn. Zuli skåli. Not koli. Korn.
Turkish tea. Yeah. Very good. Let's kiss the stars and let dreams rise. Är det ett fint hotell? Nu tar vi några 20 minuter och bara chillar. Jag kommer i alla fall chilla. Titt ut. Ja, men det här är väl kanske inte direkt något lyxhotell, men det är faktiskt ett helt okej hotell ändå. Och det är väl bara lite enklare. Men vänta nu hörni, bara tills ni får se nästa hotell. Där utlovas det lyx. Och det här är livet. Så fint. Kolla alla vattenskador. Vi lämnar det lite mer budgetvänliga alternativet i Alanya och tar oss istället till ett av de lyxigaste hotellen i landet. I Antalya så ligger lyxresorten Delfin Palace som utlovar en helt unik semesterupplevelse och lyx i överflöd. Ja, det är ändå en viss skillnad på hotellrum och hotellrum. Det här rummet som vi har bokat är ju ett dubbelrum, men dubbelrum på det här hotellet betyder ju en liten lägenhet. Och det är bra musik också. Helt sjukt. Att gå från 3 stjärnor till 5 stjärnor är ungefär som att bada bastu och sen hoppa ner i en isvak. Det blir ju en chock för kroppen. Här finns det fler restauranger än man hinner prova på en vecka. Det spelar ju ingen roll hur mycket man anstränger sig. Det är mat i överflöd och till och med hos ungarna så slår det ju slint. Vilma, det finns jättemycket mat här. Jag vill smaka på allt. Är det en lax? Det är galen, så mycket mat. Jävlar vad gott. Jag har nog aldrig sett så här mycket mat på ett hotell. Det är mat överallt. Man skulle nästan behöva en karta för att hitta emellan de här olika restaurangerna. Och var är Sigge någonstans nu då? Så den här tårtan god ut. En annan skillnad på hotell, det står kylar lite överallt och då får man hämta dryck i burkar och flaskor. Det känns i alla fall mer exklusivt än att ta det på tappkran. Vi var ju nöjda med förra hotellets 2 små pooler. Men som allt annat på det här hotellet så är ju även vattennöjena maxade. Här finns inte bara pooler, det finns ett helt vattenland, eller rättare sagt 2. Allt från vilda forsar till vattenrutschkanor, och om man nu skulle tröttna på dessa, vilket jag skulle säga är ganska osannolikt, så är det inte långt ner till stranden. Och däremellan kan man alltid slinka in för en dryck eller något att äta i någon av alla snackställen. Sigge och Vilma, de gick ju pendeltåg mellan Nuggets, burgare och godislandet. Är det kul, Ture? Nej, det var inte kul, säger han. Vad var det kul? Nej, varför säger han nej? Har du det inte bra? Vilma, vi kan åka dessa sen. Ture, det finns bilar. Skulle man nu tröttna på pooler och vattenrutschkanor så kan man ju bege sig till lekplatsen som på det här lyxhotellet består av en halv nöjespark. Bästa hotellet ever. Pommes, det vill jag ha. Det här är livet med alla nuggies. Jaha, thank you. De har till och med ett team som kör runt med rullskridskor och serverar dricka vid poolen. Den är läcker. Kolla framme. Wow. Vad är det, Ture? Är det karusell? Vill du åka karusell? Då måste man på sig bälte. Att bo på lyxhotell är lite grann som att ha en privat nöjespark i trädgården hemma, jämfört med det andra hotellet som mer kan liknas vid en lekplats i kvarteret. Båda är roliga, men upplevelsen är helt annorlunda. Här är allt stort, allt är wow, men också lite övermäktigt ibland. Ja, jag hämtar med sen. Så vad är skillnaden på att semestra på en lyxresort eller bara ett lite billigare hotell? På lyxhotellet här så finns ju allting i ett överflöd, medan det billiga hotellet är inte på något sätt dåligt, det är bara lite enklare. Och det som finns, det finns, och ibland så är det gott nog. En sak man ska komma ihåg är att solen är lika varm på båda ställena. Och nu vill vi veta vilket hotell hade passat er. Skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera. När ni har gjort det så kan ni också gå in på nasar.se och boka eran nästa semesterresa. För ni har ju sett, det finns ju massa destinationer och hotell att välja på. Ha det så bra nu, ta hand om varandra, så ses vi snart igen. Hej då! YouTube, Instagram, tryck tumme upp.